Tack. Mitt namn är Ola Henningsson. Och till hjälp här har vi Monica Eriksson. Och Anders Lenz. Mm. Precis. Ska vi se. Där var bara vår startbild bara. Välkomna er till Karlstad i alla fall. Vi hoppar raskt vidare till den här bilden. Vi ska ganska kort ge ett inspel av våran väg mot digitala nationella prov. Vi har delat upp det i tre delar egentligen när vi jobbar med det. Men det är ju digital kompetens som vi ska fördjupa oss mest i idag, tänkte vi. Och vi ska inte påstå att vi har någon slags facit, utan det här är som sagt ett inspel. Så här långt har vi kommit och så här ser våran väg ut just nu. Vi har ett, bara för att ge någon slags inramning till det, så har vi ett kommunövergripande projekt. Det är både barn- och ungdomsförvaltningen, gymnasie- och vuxenutbildningsförvaltningen och IT-avdelningen som samarbetar kring detta. Viktigt från början att vi var den gruppen och att vi känner att det här är inte bara en förvaltningsprojekt, utan det är hela kommunens. Rent formellt så har vi liksom lagt upp ett team i Microsoft-miljön med tidsplaner och checklister som vi har hämtat från olika håll. Vi kör möten varannan vecka och vi kör dessutom förvaltningsmöten mer mot de olika skolformerna parallellt. Om vi snabbt ska snudda vid de här tekniska förutsättningarna som ändå är ganska viktiga. Det är ju det som har tagit väldigt mycket tid av oss. Så har IT-avdelningen parallellt då startat ett delprojekt med en delprojektledare som då har samlat kompetenser från nät och från identitet och åtkomst från de som håller på med datorer och digitala enheter. Jag jobbar väldigt mycket med nätverk hittills. Jag har försökt få en översikt över hur det ser ut och gjort tester, justerat utifrån nätverkskartor och förtätat med accesspunkter och sådär. När det gäller inloggning och autentisering så har vi lite olika spår. Vi är inte liksom bottnat i vilken väg vi ska gå, om det ska vara Freja eller BankID eller någon säkerhetsdosa. Så det arbetet pågår. Mm. Och när det gäller digitala verktyg så vet vi att de datorer och iPads vi har idag håller ju kraven. Däremot så är det kringutrustning som ska till, så vi håller på att testa hörlurar nu, olika modeller som vi kommer att köpa in så att det finns på plats när de ska göra det här, och gärna ett tag innan så de blir bekväma med dem. Många skolor har ju redan hörlurar, men vi vill säkerställa att de inte står där den här dagen och inte har hörlurar. Vi ser också över tangentbord till iPadsen, och där har vi en utmaning. När den nya versionen av iPad kommer så finns det bara ett uttag på den, och då ska man då kunna få med hörlur och även laddning samtidigt, så att då planerar vi att köpa in splittar till det. Jag tänker på, det här är ett exempel på hur, Max, du var inne och pratade lite på det här med ansvarsfördelningen. Att de här olika då, vi som olika förvaltningar och IT och sen då varje enskild skola får en uppdelning på vem ansvarar för vad. Så att inte varje skola behöver till exempel titta över det med digitala verktyg eller lurar eller sådana saker. Att vi gör gemensamma insatser för att vara effektiva och vara tydlig på det där. För det där är oerhört viktigt. Så att man inte missar de här sakerna. Precis, och vi har ju redan idag en organisation där vi har närsupport ute på skolorna. Vi kallar dem för IT-anledare på barn och ungdom, och ni kallar dem för IT-pedagoger, tror jag, Anders. Ja. Mm. Och vi har även tekniskt stöd ute på varje skola. Det här har också med den här liksom tryggheten som ni har varit inne på tidigare. Vi har sedan tidigare en Teams-chatt, alltså en direkt koppling till alla berörda när vi gör stora, till exempel utdelningar av elevdatorer och sånt där. Och det tänker vi att vi även ska ha vid provtillfällena en direkt kontakt från skolorna upp till nät till olika, om det skulle vara så att det krånglar. Vi har hört från andra kommuner att det kommer krävas någon form av lokal provadministratör. Det räcker inte bara skicka eleverna till provplattformen, utan det är någon som ska liksom peta rätt dem och fördela proven och sådär. Där har vi inte bottnat i hur vi ska göra med det ändå. Men om vi går in på det med digital kompetens då, så har vi utgått från det som Skolverket pratar om, generell digital kompetens. De har med det på sin sida om DNP. Vi gjorde en enkät på gymnasieskolorna kring detta då, bara för att se hur det ligger till då. Där Skolverket säger, du ska känna dig förtrogen med din dator.
Du ska veta, du ska få information om DNP. Du ska känna att du kan hantera det här med, eller skillnaden mellan digital läsning och analog läsning. Hur mycket jobbar våra pedagoger med det till exempel? Stöd kring tillgänglighetsanpassning eller ja, sådana verktyg som finns. Stöd kring, generellt kring att använda digitala prov i vardagen idag. Och annat som kan dyka upp då. De här staplarna egentligen visar att det som vi fick minst på egentligen, det var stöd kring datorn. Det var inte något stort behov egentligen. De kände sig ganska förtrogna med det. Många vill ha mycket mer information om DNP. Sen var digital läsning på andra plats, kan man säga. Tillgänglighet kom sen. Stöd kring att använda digitala prov. Vi vill också liksom bort från det här att det här DNP är inte en fråga bara för de lärare som faktiskt har digitala nationella prov, utan det är en fråga för alla på skolan. Så även om just ditt ämne eller din kurs inte har det, så hjälper du eleverna vidare mot digitala nationella prov om du också jobbar med digital läsning kanske, eller använder digitala prov generellt. Helheten av den undervisning som eleven möter på sin skola, att verkligen tänka utifrån det. Så det vi har gjort nu då, det är att vi har haft en föreläsning för alla pedagoger om digital läsning. Den har vi också på film som vi kan visa om det är någon som har missat det. Vi har förstås då informerat skolornas IT-handledare och IT-pedagoger om DNP. Och då tror vi, som Kristina pratade om, att det kommer ju att väcka mycket tankar hos pedagogerna. Vi har visat de exempelprov som finns redan nu ute på Skolverkets hemsida. Hur det kan se ut för IT-handledarna. Vi ska titta på några bilder här sen. Vad det är de har släppt nu. De kommer ju också vara på sätt och visa mer, har de lovat, av de här DNP-proven. Vi har ju sedan länge gjort digitala prov i årskurs 9 och på gymnasiet. Nu har vi försökt få sexorna att skriva i år. Många har gjort det, men inte alla än. Vi ska på sikt också försöka få med årskurs 3 så att de skriver proven, nuvarande nationella prov, digitalt. För att, som Max pratade om, få dem trygga i den här situationen och provsituationen. Vi har repeterat de tillgänglighetsprogram vi har, assisterande teknik som Skolverket säger på hemsidan nu, för både IT-handledare och specialpedagoger, för att det kommer att finnas en del att välja i DNP har de pratat om. Sen en tid tillbaka, 2 år tillbaka, har vi haft ett digitalt läromedelsprojekt där vi har uppmuntrat skolorna att delta och använda digitala läromedel. Och det tror vi att de kommer att ha nytta av när DNP kommer, för att det vi har sett idag i alla fall liknar digitala läromedel ganska mycket. Sen har ju Skolverket lovat att de proven ska komma, demoprov, ut i god tid så att man hinner bli bekväm både för lärare och elever för hur proven ser ut. Det här ligger nu ute på Skolverket. Så som ni ser så är det då flervalsfrågor. Man kan dra streck till olika rätta svar. I matte då så kommer det att finnas, om du skiftar bild där, en miniräknare längst upp. Den syns inte här. Och sen har de inte riktigt svarat på en, Skolverket, om de ska göra uträkningar. Ska de göras här eller ska de göras på papper? Och hur ska det i så fall rättas? Det är inte riktigt klart än. Och den till vänster här är ju, som de har sett idag, ett prov när de skriver en text bara. Men det vi har försökt att trycka på då, det är att det är ju inte bara att skriva en text och läsa, utan det är ju det här med digital läsning och ta till sig information, att bearbeta en text som de behöver, förmodligen tror vi, bli säkrare i. Och de frågor, lite mer övergripande frågor som kvarstår för oss då, hur ska vi göra med... Ja. Inloggningar, hur ska vi göra med API:er? Vi har sett lite dragningar om det där, men vi har inte sett några testplattformar än, så att det återstår att se. Vi kommer att jobba mer med det här som kallas för kontinuitetsplanering och kontinuitetshantering. Vad händer om strömmen går? Vad händer om nätet går? Vad händer om någonting fallerar helt enkelt? Skyddade elever är väl fortfarande lite frågetecken hur vi ska hantera. Det som vi nämnde med lokal provadministratör.
både på huvudmannanivå men även liksom ner på skolnivå naturligtvis. Och kommunikationen utåt mot de som vi träffar, då, rektorer och pedagoger. Om vi går ner sen på skolnivå då. Vissa frågor är samma, alltså lokal provadministratör kommer att bli en skolfråga också. Hur ska skolorna jobba med kommunikation mot pedagoger, elever och vårdnadshavare? Men sen är det lite annat då. Även om vi har gjort den här kartläggningen och vi för ut insatser. Hur ska vi säkerställa att de är redo? Hur ska vi följa upp att de är redo? Både på rektor, lärare, elevnivå. Det är nästa steg naturligtvis. Jag tycker att, och den är ju, den får man inte missa, för det är en oerhört stor fråga. För på något sätt så behöver vi pratar om digital kompetens och som om det vore en sak. Eller liksom, det är lätt att uppfatta det som det. Men det finns en progression i den. Det har varit inne på det här under tidigare dragningar. Men just att prata på lokal nivå om den där progressionen. För hur ser vi att en lärare är redo? Hur ser vi att en elev är redo? Liksom? Vad befinner det sig i den här progressionen? Och den dialogen är ju oerhört viktig att man har på lokal nivå, på skolan. Att prata om det här. För det är, och självklart då beroende på elevernas ålder. Och det där är ju något att verkligen gå vidare med och stötta skolan i hur man gör det. Men kanske allra främst att de då pratar om den här generella digitala kompetensen och den specifika som sen då kommer att behövas vid själva provtillfällena. När vi väl ser hur så här kan plattformen se ut, så här loggar du in, så här möts både du som pedagog och du som elev. Den återstår ju såklart. Och samtidigt inse att det här är inte någonting, om man nu pratar om progression i digital kompetens, så är inte det något specifikt för DNP. Utan det är ju rent generellt. Och du trycker ofta på det, Monica, att det där är ju det vardagliga som vi måste höja och uppmärksamma. Så den är viktig för oss. Och ett sätt då att gå vidare i det här, som vi tänker och gärna då förstås välkomnar till, det är ju när vi ses här på Karlstad universitet. Efter att skolan har slutat 13-14 juni på Framtidens lärande, väst. Där det här kommer vara en av de temana som kommer finnas med. För att utbyta erfarenheter och prata om hur går vi vidare i detta. Precis. Diskutera och problematisera till exempel det här. Yes. Mm. Det var det vi hade, tror jag. Ja.